Hallå och välkomna till ännu en ny vlogg här på kanalen. För det första så vill jag bara säga att jag använder mig av en mygga här nu till min kamera. Och ja, det blir lite skakigt och bökigt här nu för att här har ni sändaren. Ska se. Här har ni sändaren. Och den sitter till kameran då. Jag vet inte hur ljudet kommer bli eller någonting. Just det, då ska jag säga förlåt. Den här sändaren, jag ska hämta ett fäste till den. Som man gör att man kan sätta den på kameran. Men så länge så kommer jag behöva hålla i både kameran och sändaren med en hand. Som sagt, jag hoppas att det kommer låta bra. Jag har inte gjort någon ljudinställning på mikrofonen eller någonting här nu. Så att vi får se. Hela den här vloggen kanske blir fail på den fronten. Levin, ursäkta. Hon vill inte. Tack. Så vi får se helt enkelt hur ljudet kommer bli i den här vloggen. Jag kommer även filma den. Precis som förra gången kommer jag filma under flera dagar. Och det är helt enkelt för att jag är ledig. Jag är ledig nu 5 dagar. Så att jag tänker i alla fall i 2 dagar här. Eller kanske 3. Vi får se helt enkelt vad som kommer hända. Men vi kommer att samla material. Den här vloggen startar väldigt sent. Hon är liksom 2:30 nu. Så att men vi får se vad dagen leder oss. Men välkommen till en ny vlogg i alla fall. Den blev väldigt snurrig här nu i början känner jag. Men ja. Jag ska gå och byta blöja också på den allra minsta. För hon har precis krämat färdigt. Så vi börjar nu. Ja, vad fan är vi nu? Jo. I ett förråd som jag hyr. Där vi förvarar grejer. Ja, finns väl inte jättemycket att se här. Vi har lite lådor uppstaplade där bak. Ja, en gammal tavla från huset. Julgran. Ja, men det är lite smått och gott här liksom. Ni kan få se här. Vi ska se. 1, 2, 3. Bam! Ja, i alla fall. Det ska ju göras i ordning här nu. Vi har ju bara sorterat liksom lätt. Men här är lite grejer. Här är lite grejer. Kartonger uppstaplade på varandra. Det är liksom splitten i barnvagn, den ska säljas. Här har vi mina lastbilsgrejer. En del av dem i alla fall. Så ja, och här har vi lite hyllor och grejer sådär. Med saker på också. Som jag har samlat på mig under åren. Här är ett berg av påsar som ska gå igenom. Ja, men det är så det ser ut. Buddha sitter här utanför bild. Ni ser inte honom men han är där. Min gamla ölkyl. Och som ni ser där. Som jag hade i baren. Jajamän. Så är det. Får ifall jag filmar Buddha. Här har vi min farbrors skylt när han gjorde en golf, måsvinge. Ja. Första pris där liksom. Mellbergsstipendiet vann han med det bygget. Här har vi honom för övrigt. Han finns ju inte hos oss längre. Ganska dammig bild. Det var även han som gjorde den här Nybro Flames-bubblan. Han har varit med i väldigt många bilsportstidningar. Han dog bara 39 år gammal. Så är det. Och här har vi min farsa. När han var i USA med flottan. Sommarexpeditionen. Jag vet inte om det var 72 eller 74 eller om det var 76. Jag kommer inte ihåg. Men då var han där nere. Flottan. Men han lever ju liksom. Ja, då har vi mina tutor till lastbilen. Blixtljusrampen. Som jag hade på lastbilen också. Men ja. Nej men vi drar väl vidare Buddha. Alltså jag vet ju överhuvudtaget inte hur ljudet på mikrofonen låter. Det kanske låter jättedåligt. I alla fall, vi är ju... vad heter det? Vi har ju... Jag är ledig. Och vad fan gör man då? Jo, man käkar en fucking pizza. Och mår som en kung. Det är det vi gör liksom. Idag blir det pizza.
Vi brukar ju käka på en annan pizzeria här i stan. Men idag får det faktiskt bli Baroness. Jajamän. Så att... Pizza. Vi traskar väl in här. Ja, shit, det är länge sedan vi käkade här. Kolla, ni ser ju till och med priserna. För fan har ändrats. 115 spänn. För en vanlig enkel jävla capricciosa till exempel. Och sen steppar vi upp här. Då är vi uppe på 130. Steppar vi upp ytterligare till en kebabpizza. 135 spänn. Shit vad de har ökat pris här alltså. Jävlar. Kolla en gyrostallrik där. 135 spänn det med ju. Fy fan. Vilka priser. Ja, jag ska i alla fall ha en havet. Den gillar jag. Jag gillar havet. Ja, då går vi och beställer då. Ladies and gentlemen. Då har maten kommit in. Den minsta fick ju lite makaroner här nu som förrätt så att säga. Sitta och plocka med. Och du tog en Hawaii, ja. Och jag tog 2 cola. Du tog en cola. Buddha tog också en cola. Och de här pizzorna käkar vi alltid, alltså. Havet special. Jag älskar dem. Hoppa. Nej, men sådana här. Bara sitta och mosa. Mosa i sig pizza. För övrigt, den låten som spelas här nu, jag älskar den. Said I loved you but I lied. Nej, ska vi käka? Går det bra eller? Ja. Nice. Jag kom på en sak som vi faktiskt kan åka och göra. Och det är att tvätta bilen också. För den är väldigt, väldigt skitig. Ja, det blir ju så när den står ute på gatan liksom. Inget bra ställe att stå på, så att säga. Då blir det dammigt. Så vi sticker och tvättar bilen i en sån här jävla tvätthall, tänker jag. Så, jag fick ju liksom ringa för att den här jävla porten, den öppnades inte. Vi tvättar bilen, gör vi. Det är inget farligt, bilen duschar. Men jag fick i alla fall ringa. Det fanns ett servicenummer där ute. För jag betalade och sen så stod det att tvätthallen var upptagen, men det var den ju inte alls. Oj, vad den tvättar. Nu är bilen ren. Nej, men så att den... Ja, titta där, fisan. Titta där. Sprutar vatten. Men den var ju inte alls upptagen, utan det var porten som hade hängt sig. Så ja. Men de kan ju fjärrstyra såna här. Åh jävlar vad det låter. Oj. Ja, men den blir ren och fin. Ta en titt på den sen. Är det någon som har fått sin backspegel sönder tvätten? Här har vi den då. Jajamän. Ren och fin. Jag körde bara det enkla programmet nu. Standardtvätten. Den var inte jätteskitig liksom. Alltså, den var ju skitig, men inte så farligt smutsig. Nice. Ej, har vi en thumbnail här eller? Ja, kanske. Nu är i alla fall bilen tvättad. Ej, jag har inte visat min nya klocka. Frugan har en likadan. Ja, den lyser ju. Och alltihopa, den mäter puls, höjd, temperatur. Det går att duscha med den, allting. Den har ficklampa. Ja, you name it. Du kan betala i butiker med den istället med kort. Så att jag tog XL-modellen, alltså den stora uret. Frugan har den lite mindre. Så hennes kostade 7,5.
Och den här kostar 8 och 7 ungefär. Tvärgod är den. Nu sticker vi i alla fall. Okej. Klockan är 7 och det är dags för hockey. Jag har tagit på mig hockeytröjan. Frugan har inte kommit hem än från sin utbildning i Skara. Så jag får kolla på hockeyn hemma. Så är det. Jag ska kolla på hockeyn nu och bara softa. Och släppa in Nybro-spelarna här på isen nu. Så att som vanligt så är ju matchtröjan på, som sagt. Nu hoppas jag att Nybro tar det här. Nybro leder med 3-1. Nu är det paus. Sen är det 2 perioder kvar. Jag har ju lite svårt att se att Nybro skulle förlora det här. Men jag ska säga det också. Att det kan vända snabbt i hockey. Så är det ju. Så är det. På tal om allt och ingenting. Jag sa ju innan här att vi bor i lägenhet och sådär. Helt nybyggt. Och så vidare och så vidare. Vill ni se Sveriges fetaste jävla hockeyhjälm eller? Ska ni få se här. Här har vi den. Nummer 85. Nummer 85. Oj, kolla. Det är motljus här, så kan man. Ja, min jävla hockeyhjälm. Nej, du ska inte testa den, fisan. Ska se om jag kan få på mig den här också. Utan att sabba mina öron allt för mycket. Kan jag säga så här. Att den här hjälmen med det här visiret. Kan jag säga att det är inte riktigt godkänt. Visiret. Men, så är det. Det var jävligt länge sedan man använde hockeyhjälm. Väldigt många år sedan. Jag har ju spelat hockey och jag har sagt det innan. Men som sagt, det här visiret. Det är inte riktigt godkänt. Du ser inte i det liksom. Det är väldigt mycket spegel. Det är pappas garderob. Så är det i alla fall. The next morning. Hej, vloggen. Vill ni veta en sak? Klockan är 6:30 på kvällen. Och vi ska åka till Ullared. Vi bokade nyss en stuga. Och så ska vi sticka till Ullared. För att, men liksom sådär spontant va. Vi bara, fan ska vi inte sticka till GKs? Så, ja. Ni får följa med till, ni ska få följa med till Ullared också. Ja. Så att jag ska klä på mig nu. Och, ja. Så drar vi. Yeah boy. Alltså kolla. Jag är så kär i mina tavlor. Alltså jag älskar dem. Eller pengaträdet. Ja. Let's go to Ullared. Ja, nu har vi gjort ett snabbstopp. Och ni som kollar på mina vloggar och följer mig på Instagram och allting. Ni vet att jag älskar burek med det. Jag älskar mig själv. Fy fan vad gott med burek. Burek med ost. Pizza. Det ska vara den med kött. Den. Burek. Så att, vi är inne och handlar här nu. Så att, men vi måste skynda oss på. För att de stänger om 15 minuter. Så kolla min nya klocka. Vänta. Kolla. Oj. Eller hur Nova? Ja. Yes. Jag måste ha en burek. Hallå, fucking Ullared. Då ska vi se här då. Sorry. Ska vi bara se vad det var för kod som vi fick. Vi fick en tillfällig kod. 2, 3, 3. Fyrkant. Okej. Ja men vad fan är det här för jävla... Driver du med mig det? Då ska vi se här. Där hade vi ett kuvert. Haha.
Chupapi manano. Ja, nej, men som sagt, vi är ju i Ullared. And I did not come here to take part. I came here to take over. Cheers. Mot stugan. Ja, välkomna för fan. Så, nu är vi framme i alla fall. Och jag vet inte hur mycket ni ser, men här står en bil. Där har vi dörr A och vi bor i dörr B. Det finns liksom bara en parkering. Och de bilarna där har kört upp i gräset. Vilket gör att vi inte kan ställa här och... jag vet fan. Skitsamma i alla fall. Det blir inte jättelätt att filma här nu. Utan att ni ser. Men så här. Spontantripp. Våningssäng. Det blir svårt att ligga där och mysa med frugan. Och sen har vi... Det är väldigt, väldigt enkla stugor här. Kök. Badrum. Vad fan tänder man det då? Okej, det var rörelse. Så, tjena. Tjena, chupapi. Chupapi, manano. Fräsch dusch. Jajamän, jajamän. Och sen som sagt här inne. Det är svårt att filma när det är ungar överallt. Våningssäng här med då. Du kan rulla ner gardinen eller? Så är det. Klarar man sig några dagar. Den här går att dra ut också. Så sängen blir bredare. Tada! Jävlar. Ja men stopp. Gud, hallå. In med den, så långt behöver du inte dra den. Ja, så i alla fall så ser det ut. Nu ska vi stänga här. A few moments later. God morgon och välkomna till ännu en dag här på min förbannade kanal. Vet ni vad som är så sjukt? Det är att vi sitter och äter frukost nu. Och vet ni vad som är ännu mer sjuk i? Jo, det är att jag försökte boka en natt till här i stugan. Vet ni vad de sa? Nej, det är tyvärr fullbokat. Jag bara, motherfucker. Så vet ni vad jag gjorde? Jag bokade en natt på hotell istället också. I did not come here to take part. I came here to take over. Okej? Okay? Så att vi sitter och käkar frukost nu. Barnkanalen är på. Sen ska vi städa stugan. Och lämna den senast klockan 11 då. Om ni undrar varför jag står och håller mikrofonen också, så är det för att jag inte har någonting att sätta den på. Men ja, så ser läget ut. Jag har precis brett med en smörgås. Frukostbuffé imorgon med då. Ja. Vilken jävla vlogg ändå. Vem fan är som mig? Vem fan är som er? Exakt. Ja, frukost nu. Jo förresten, en sak till. Kan jag säga så här. Ungarna somnade igår. Godnatt med dem. Frugan, hon la sig i sängen för hon blev lite trött. Vad hände där då? Godnatt med henne. Vem satt här ensam? Kan jag ha varit jag. Tror ni att min kära fru hann att klä av sig så att säga? Nej, så hon har sovit med kläderna på hela natten också. Vad har man för jävla fru egentligen? Jävligt mycket kläder börjar det bli här nu i kundvagnen. Udde, han går och handlar som satan. Han är där borta, ni kan få se honom där. De får handla sina egna kläder, räkna sina egna pengar. Ja. Och damen här börjar bli trött. Så är det. Vi har inte kommit så jävla mycket. Vi har inte kommit så långt in i själva handlingen. 20:11. Ja, jag ser det. 20:11. Och ja, vi har bara kommit till kläderna. Yippee-ki-yay. Fy fan. Nu käkar lite ölkorv. Och lugna nerverna med lite öl. Det behövs, kommer fan.
Sorry, jag var tvungen att justera här lite. Vi har i alla fall köpt lite fika här nu till ungarna. En karamellcookie och en citronmuffins. Nej, men och cola va? Zero. Ja, Buddha har samma. Jag har köpt lite ölkorv. Alltså det är sjukt mycket människor. Det är liksom jättemycket människor. Så ja. Nu börjar allting bli väldigt fullt här alltså. Det är mycket grejer här nu. PlayStation-spel och kläder som fan och skor. Allt, alltså, och sen har vi där under också. Det är så mycket grejer. Jag vill bara härifrån nu. Ja, jag vill härifrån nu. Vi är på den nya skoavdelningen och letar efter skor till ungarna. Fuck man. Suttit typ mer eller mindre i sportbaren. En timme nu ungefär. Och ja, bara tagit det lugnt. Får du ännu fler skor? Ja, hon sa det. Köp dem. Fila. Lägg dem i korgen då med. Så, ännu fler skor. 2 skor. Nej, 2. Nu har Buddha fått 2 skor. Han ville ha de här fila. Den är 5 meter. Han gillade dem. Och sen så ville han ha de här med. Sen köpte vi de här till lilla dottern. Som hon kan ha i sommar. Och nya såna här då. Fy fan. Oj. Det är dyra skor. Ja, men det blir bra där. Nu vill jag som sagt bara till nu vill jag till hotellet. Skulle snart behöva pissa igen också. Och den jävla ölen rinner rakt igenom. Jaha. Nej men trevligt. Nu är vi på hotellet. Här har vi en våningssäng. Jag försöker att filma så inte den minsta dottern kommer med. Men en våningssäng har vi där i alla fall. Sen är det liksom bara väldigt enkelt. Ja, en liten tv på väggen. 2 sängar. Det här är ju hotellet / vandrarhemmet. Hotell Ulla heter det. Ja, det är väldigt stort rum. Filmar in lite så. Väldigt stort rum, avlångt. Men ja, det duger liksom. Vi ska ju sova här i natt. Jag kan inte gå ut och visa just nu. Ja men pappa, ja du har ont i magen. Hon försöker bajsa. Här har vi korridoren. Sen imorgon blir det frukostbuffé och grejer då. Så. Men där ute står vi med bilen. Jag ska ta hand om dottern här inne nu för hon har ont i magen. Så jag återkommer i hela det här ärendet. Jag går faktiskt runt i strumpor. Jag orkar inte bry mig speciellt mycket. Så här ser det i alla fall ut. Toaletter, dusch. Det går inte missa. Här inne har vi en 7 helvetes massa duschar. Alla de här dörrarna, det är duschar. Faktiskt oerhört fräscha. Om man får säga det själv. Golvvärme har du här. Fint som fan. Som sagt, ja, alla ser likadana ut. Det finns jättemånga duschar. Vill man sen skita. Ja. Går man in här, WC. Då har vi likadant här. Massa toaletter. Och längst bort är det dusch och toa. Det här är ju Hotell Ulla heter det. Där ute står vi för övrigt med bilen. Hotell Ulla heter det. I
i Ullared. Kostar 1000 kronor per natt. Frukostbuffé ingår. Så det är nice. Jävligt nice faktiskt. Det är väl inte så där super hög standard. Men ja. Uppevåning är det här. Nerevåningen ser likadan ut. Men jag har lovat Buddha att han och jag ska gå ner och visa er hur det ser ut. Och just det här, fan jag skulle... Men här har vi ju liksom allrummet. Kan man sitta, softa lite. Soffor. Här ute har vi lekplats också. Men inte jättemycket till leksaker. Ja men du, chilla för fan. Och ni filmar det ändå. Här har du ju som sagt tv, soffor, vattenkokare. Här har vi mjölk. Mjölk, smör och grejer. Alla får lägga här inne. Nu filmar dig ändå nu. Ja. Jävla mikrofon. Och sen har vi ju... Här har vi ju frukost. 7-10. Jag gillar att vi går i strumpor liksom. Ja. Här har vi ju... Här är det ju super... Nej, men det här är supermysigt ju. Alltså... Den här vet jag inte. Det är antar att det är en riktig kamin. Nu har de bara ljus. Och grejer. Men på vintern... Fire up. Riktigt nice alltså. TV-apparater här nere och... Ja, men det kostar ju. Här har vi receptionen. Så när vi kom så gick vi in där. Här har vi receptionen. Och ja. Jag kan väl tycka att våfflor kan vi käka imorgon. Är det här allting kommer ligga? Ja. Och här i kylgrejen liksom. Jag kan väl tänka mig så här att hade de haft en bar här. Lite öl, lite vin. Så hade det varit riktigt trevligt att sitta här nere på kvällen. Men nej, det är ingenting de har just nu. Tyvärr. Ja. Bacon, cornflakes. Russin, yoghurt, majonnäs, rökt. Rökt vadå? Skinka, okej. Leverpastej, ost. Nej, men det finns allt möjligt. Nej, men det är tvärnice. Här kommer vi dock inte komma in efter stängning. Men här, kolla. Sitta och chilla. Och bara ha det gött liksom. Men det går inte sen efter... Personalen sitter här fram till... jag tror det är 20. Eller det är 22. De sa att det inte skulle gå. Nej, för sen jag tror de... Eller jag vet inte. Jo, men jag tänker om de stänger den dörren här borta. Jo, för den dörren är där. Det här är ett digitalt hotell. Jag har inte ens checkat in fysiskt, utan det är liksom allting har skett via en app. Så här, för jag tror de stänger denna sen. När hon går hem så stänger de denna dörren och då är det här du går in. Ja, då kommer de inte kunna komma där. Exakt. Det är bara in i köket. Men jag tror det är så. Sen har de ju kameraövervakning precis överallt. Sen här är nere våningen. Den ser ju exakt likadan ut som uppe. Ja, jag har faktiskt inte kollat det. Här var också toalett och dusch. Här är det mer Där borta. typ simhall. Inte simhall. Ja, men tvättstuga. Men det är för tvättstugan var ju här. Vad fan så är det? Det stod tvättstugan någonstans. Ja, här tror jag det var. I den gula då. Ja. Jag vet inte hur mycket ni ser. Alltså det är jävligt svart här. Ja, ni släckt ner hela skiten.
Så. Det är lite ljusare. Pizza. Blue sky. Pizza. Vad är det för sås? Svag. Det är en mild, va? Ja. När vi beställde pizzan så gjorde han fel. Så han bara, du, jag bjuder på såsen och kaffen. Vadå, vad gjorde han för fel? Han hade bara gjort det. Han har gjort en pizza. En? Jag bara, hallå, vi sa 3. Men jag kommer inte filma så mycket mer idag. Utan nu är det ju liksom mat. Sen blir det dusch. Jag ska gå och duscha sen. Det ska ungarna man gör. Sen blir det tv. Godnatt. Sen är man bitti. Frukostbuffé. Ja, och sen blir det Ullared igen. Jag ska köpa ett tangentbord för 400 kronor. Jag ska köpa mekaniskt. Jag ska köpa en till som sjö. Den var fett mysig. Faktiskt. Vi ska in på GKs igen. Det är nice. Det är sjukt. För min fru säger det. Du är lika bra lyda henne. Fuck you älskling, för Mamma, fan! man får inte tvinga folk. Nej men vad bra, då åker vi hem utan ditt jävla tangentbord. Nej, men mamma det är sånt här mekaniskt. Mamma, det är som mekaniskt. Man sa kan precis! mamma, man kan ta bort alla knappar. Det låter nice bara. Ja, men det var ditt jävla problem. Be mamma om fucking ursäkt igen då. Förlåt. Bete dig. Lilla jävla bajs. Nu ska vi öppna nästa pizza. Wow, Och äta. det var så gott.